Jag heter Magdalena Blume och jag är mamma, förskollärare, socionom och legitimerad psykoterapeut. Jag har över 20 års erfarenhet inom barnomsorgen både som förskollärare och som förskolechef och har varit med om att starta flera olika förskolor. I den här filmen så ska vi prata om hur du som förälder kan förhålla dig till förskolelämningar som inte känns helt okej för dig i magen och vad man kan göra åt det. Hur snabb ska man vara på att plocka upp signaler från sitt barn när de redan vid nattningen på kvällen innan börjar prata om att de inte vill gå till förskolan? Ja, man ska naturligtvis alltid lyssna på sitt barn. Men den där protesten kan betyda en massa olika saker. Och för små barn är det ofta så att det handlar om små saker. Det kan handla om att man sitter bredvid fel person när man ska äta. Eller att galonbyxorna inte känns bekväma. Eller att det är någonting annat. Och då behöver man vara i det. Och ibland så handlar det om större saker. Och ur ett utvecklingspsykologiskt perspektiv så är det så att små barn är inte mogna att vara i så här stora barngrupper som vi har på förskolan idag. De behöver vara upp till 3-4 år innan de är mogna för det. Men nu lever vi i Sverige och det ser ut så här och då får vi göra det vi kan för att möta små barns behov. Även fast det är stora barngrupper. Och hur kan man redan hemma förbereda sitt barn på att man snart ska gå iväg till förskolan? Jag tror att det är viktigt att man har rutiner och att man är ganska bestämd så att barnet känner att det inte finns något utbyte, liksom något ställe att spela med, utan att är vi på väg till förskolan så ska vi gå till förskolan. Det kan också vara så ibland att man kan behöva ha en liten enkel almanacka eller någonting med bara kanske vecka på så att de kan liksom själv få kontroll över vad är det för dag idag. Och det känns som att barnet protesterar redan där hemma ibland genom att inte vilja klä på sig, inte vilja borsta tänderna och så vidare. Hur bör man förhålla sig till det och vad kan man göra? Alltså man behöver nog förstå vad protesten handlar om. För ibland handlar den om att man vill ha mer tid hemma med föräldrarna när man tycker att det är jobbigt att gå iväg. Ibland så handlar det bara om själva förflyttningen. Ibland kan det handla om att man faktiskt inte trivs på förskolan eller känner sig trygg. Det är väldigt många olika saker det kan handla om. Och man behöver som förälder försöka lyssna på sitt barn och försöka förstå vad det handlar om. För det kan vara allt från väldigt, väldigt små saker till väldigt stora. Finns det någon inverkan hos barnet på hur föräldrarna hanterar morgonstressen där hemma? Det är klart att det gör. Alltså barn har ju inte de här försvarsmekanismerna på samma utsträckning som vi har. För de har inte fått dem ännu. Så att om föräldern är stressad så blir de också stressade. Så att som det bästa man kan göra som förälder, det är att försöka att inte stressa så mycket, och det är svårt. Men barn påverkas alltid av hur föräldrarna mår. Ibland springer barn direkt fram till sina kompisar när de kommer till förskolan. Och ibland så vägrar de släppa taget om sina föräldrars ben när det är dags att säga adjö. Varför är det så här? Det är så därför att det är så olika för barnen från dag till dag och hur de känner och hur de mår. Ibland så är det lätt att springa in och vara med kompisarna på förskolan för att det är en sån dag. Allting har funkat och man mår bra, och vissa dagar är det inte alls så. Och barn, man får inte glömma att barn har inte tidsperspektiv. Man får hjälpa dem på förskolan med att få ett tidsperspektiv. Vilket man kan göra på olika sätt. Och vi har ju ofta, eller man har sina rutiner så att barnen lär sig att de kommer på morgonen och sen är det samling och sen går man ut och sen är det lunch och allt vad det är. Allt det här är ju till för att hjälpa dem att få tidsperspektivet. Och att de vet att mellis på eftermiddagen så kommer föräldrarna och hämtar dem. Och då kan det vara lättare, när de börjar få tidsperspektivet så blir det också lättare med de här skilsmässorna och separationerna från föräldrarna på morgonen. Är det bra att alltid låta överlämningen ske till en och samma pedagog?
ja, i den optimalaste av alla världar så visst vore det bra om det skulle vara så. Men ofta är det ju så att pedagoger, de är sjuka och de vabbar för egna barn. Och det, man har olika scheman för olika dagar. Och man kan vara på utflykter med de andra barnen. Så det är inte alltid möjligt. Men man försöker ju i rimligaste mån att se till att det är samma fröker som tar emot. Framför allt under inskolningsperioden och när barnen är väldigt små. Så det är bra för barnen och de behöver att det är samma förälder, speciellt när det är lite tufft i början. Och kan det vara så att den ena föräldern är bättre lämpad att lämna än den andra, och i så fall varför det? Ja, ibland kan det vara så. Därför att ibland är det så att en del föräldrar har egen separationsproblematik. Man kan ha egna erfarenheter, dels av egen vistelse på dagis när man var mindre. Eller så kan man ha andra erfarenheter av långa sjukhusvistelser eller av att separationer av olika slag. Som gör att när man själv ska lämna sitt barn så väcks det här till liv och det blir väldigt svårt i separationsögonblicket. Och jag har haft föräldrar som har jag skolat in som har varit modiga nog att kunna säga det till mig när jag jobbade som förskollärare. Att jag har själv en sån dålig erfarenhet med mig. Jag kommer ihåg att jag stod vid grinden och bara längtade. Och det var så bra att den här pappan kunde säga det till mig. För då kunde jag ju verkligen hjälpa till vid det ögonblicket. Så ibland är det så att det är olika. Och att en del föräldrar är bättre lämpade än andra. Och barn som aldrig skriker eller gråter vid lämning, betyder det att de trivs superbra? Det kan vara så, men det är inte alltid på det sättet. För det finns faktiskt också så att vissa barn kanske inte visar någonting av att de reagerar. Men de är faktiskt reagerar ganska starkt ändå. Och det här har man visat genom forskning och man har forskat ett antal år, det är nästan 40 år nu, på något som heter anknytningsteorin. Och den här anknytningsteorin är väldigt viktig att förstå någonting om. Därför att de flesta barn, de har en så kallad trygg anknytning. Det vill säga de reagerar när föräldern går och sen när föräldern kommer så efter ett tag så knyter de an till varandra igen och blir trygga. Men så finns det också ungefär, man säger 10-15% av alla barn i västvärlden som reagerar med en undvikande anknytning. Det vill säga de visar inte när de blir stressade utan de har lärt sig att bästa sättet att hålla närmsta kontakter med min mamma eller pappa det är att jag visar att jag är lugn. Men när man topsar de här barnen och kollar vilket stresshormon de har så ligger de väldigt, väldigt högt. Och sen finns det några till kategorier i den här anknytningsteorin. Men det här behöver man som personal ha koll på. Så man vet att är det ett barn som absolut inte reagerar aldrig någonsin så behöver man förstå att det här barnet kan vara stressat i alla fall. Och hur tycker du att en bra lämning ska gå till? Alltså det bästa är om det finns några, ofta brukar det vara så på förskolor att det finns någon som är i hallen och tar emot. Det beror lite grann på om det är en stor eller liten. Men ofta har man schemalagt det här att någon är hallfröken när det inte är inskolningsperioder. Och då är det den personen som tar emot. Och man behöver som förälder vara ganska klar och tydlig med att idag är det förskola och idag ska du vara här. Och man är inte håller på att dribbla med det området. Sen behöver man förstås lyssna på sitt barn och skulle barnet vara helt förtvivlat eller det vore någonting, då kan man inte bara gå rakt igenom en sån här lämning. Men det är bra om det kan vara så här. Och föräldrar behöver också ha med sig att inte prata i mobilen, lämna den utanför, utan nu är den här stunden bara för mitt barn och vi behöver ta ett ordentligt avsked. Och så behöver det vara en personal som kommer in och knyter an och hjälper det här barnet och lämna sin förälder. Om ett barn klamrar sig fast kring sin förälders ben gråtandes och vägrar släppa taget, då vill man väl som förälder helst bara avbryta och ta med sig barnet och gå hem igen. Varför säger de flesta att det är precis så man inte ska göra? Jag vet om de flesta säger att det är precis så man inte ska göra. Och jag kan nog inte riktigt hålla med om det alltid. Därför att här igen behöver man höra på vilken typ av gråt barnet faktiskt har. Och anledningen till att jag säger så är att jag också jobbar som psykoterapeut. Så jag kan ju också se vilka konsekvenser vissa beteenden får för barn när de växer upp och sen blir vuxna och kommer till mig i psykoterapi. Är det så att
barnet konsekvent blir lämnad i en alldeles för svår situation för dem och det inte finns någon personal som tar vid, då måste barnet själv förlita sig på sina egna resurser och det blir ofta att de måste stänga av sina anknytningsbehov. Men nu är det ju så att på förskolor idag så är det ju ofta så att det finns personal som har den här beredskapen och kan hjälpa det här barnet vid övergången. Och att man som förälder, ibland måste man gå. Att slita ett barn ur händerna eller armarna på en förälder, det är aldrig en bra lösning. Och måste man göra det så får det vara bara någon enstaka gång och det krävs mycket reparation efteråt om man gör en sån sak. Men man kan försöka liksom lirka med barnet så mycket det går, men kommer det till ett läge när barnet bara är helt förtvivlat, då kan man inte gå, då ska man inte gå. Och om jag väljer att avbryta lämningen och gå tillsammans med mitt barn, hur ska jag prata om vad som har hänt med barnet senare? Ja, och det här vi kommer in till där med reparation. Därför att ett barn som har, när lämningen har blivit avbruten och man går hem, så känner sig ofta barnet inte riktigt okej. Okay. De känner att nej, men det gick inte så bra och är mamma eller pappa missnöjd med mig nu eller vad som har hänt. Och det är väldigt viktigt att man pratar med barnet om händelsen, men också prata med förskolepersonalen och att de möter upp och säger att hur ska vi göra imorgon då så att det här blir en bättre lämning. För att ofta känner man som förskolepersonal att det här blev inte bra och då ringer man sen efteråt och hör hur blev det här för dig som förälder och hur blev det för ditt barn och hur kan vi göra så att det blir på ett annorlunda sätt imorgon. Så barnet behöver få den här återkopplingen till att du är inte dålig för att det blev så här, men nu måste vi se till att det blir bättre imorgon. Och om man en gång har valt att avbryta en lämning, kommer barnet då vilja avbryta varenda lämning framöver och göra det här till en rutin? Jag tror inte det. Och anledningen till att jag inte tror det är att jag vet själv när jag skolade in små barn på dagis och sådana här små ettåringar. Och sen så var man tillsammans med dem och sen började de lämna sina föräldrar och sen efter ett tag så kunde det hända att de blev väldigt ledsna. Och om man då tog dem, även fast de var så små som bara ett år, om man gick omkring och bar på dem och man hörde på gråten och de fick en känsla av att man lyssnade på dem, så kunde jag vid några tillfällen säga så här: nej, men nu är du så ledsen så nu måste vi ringa efter mamma eller pappa. Och nu går jag till telefonen och ringer. Och när barnet fick med sig den upplevelsen att någon hör hur ledsen jag är eller hör när gränsen är nådd, då lär barnen sig det och då blir de trygga och då behöver de inte vara så hypersensibla just här, för att de känner att det är någon som har lyssnat och hört. Och vilka faktorer kan ligga till grund för ett barn som konsekvent visar att det inte vill bli lämnat av sin förälder vid förskolan? Om de konsekvent visar att de inte vill, så undrar jag över hur barnet har det på förskolan. De kanske inte är trygga där. Därför att om man konsekvent visar att man inte vill, så är det någonting som inte är bra och barnets protest betyder någonting. Det kan vara att det är någonting som har med tryggheten där att göra, men det kan också ha att göra med att barnet har väldigt svårt att lämna sin förälder. Och då är det ofta så att föräldern har en egen problematik som barnet har lite för stort ansvar för. Och då behöver föräldern få hjälp med det så att barnet kan få släppa. Så att det är en kombination av de här båda sakerna. Det kan vara att det inte är så tryggt på förskolan, men det kan också vara någon problematik hos den förälder som har svårt att lämna. Och vad kan man göra för att tillsammans med förskolans personal hitta en lösning till det här problemet? Ja, förskolans personal kan göra ganska mycket. De behöver framförallt, om det handlar om att föräldern själv har en separationsproblematik, så behöver förskolepersonalen bemöta det med förståelse och inte låta föräldern känna sig dålig eller skämmas över att de har svårt. För att om man har en egen problematik som förälder, så har man ju inte valt den, den bara finns där. Utan man behöver hjälpa den föräldern att förstå att nu kanske är dags för dig att söka lite mer professionell hjälp för det som är svårt för dig. Men att man bemöter det från förskolans håll med förståelse och värme. Den här föräldern gör inte så här, den vill lämna barnet och barnet vill också bli lämnad om det är en bra stämning på förskolan. Så man får hjälpa till.
finns det något i familjesituationen hemma man bör se över när det inte fungerar med förskolan? Kan problemet ligga hemma hos familjen? Ibland är det så. Ibland kan det vara så att föräldrarna är upptagna av någon egen problematik, kanske med varandra eller, att, eller enskilt. Det kan vara missbruk och det kan vara olika former av psykisk ohälsa som gör att det är svårt. Så ibland kan det faktiskt vara så att det är hemma. Eller så kan det vara problem med något syskon. Eller att ibland kan det vara en sån enkel sak bara att familjen håller på och flyttar. Eller man håller på och bygger om köket så man äter inte hemma som man brukar göra. Eller någonting annat. Och är gråten ett tecken på att man ska titta på en ny förskola till barnet? Inte gråten i sig, men hur är gråten? Vilken kvalitet är det på gråten? Barn kan vara ledsna och det kan vara jobbigt att skiljas på sina föräldrar om man gör det här avbrottet. Men det är en annan typ av gråt än den gråten som är alldeles förtvivlad eller när de är utom sig. Får de den där förtvivlan gråten och alldeles utom sig och det håller i sig, då bör man kanske fundera på att byta förskola. Och om man väljer att byta förskola, vad ska man tänka på då? Om man kan så är det bra om man går runt till några olika förskolor. Träffar personalen och går på sin magkänsla. Var känner jag mig välkommen? Vart har de emot mig och var känns det varmt och tryggt? Där det känns varmt och tryggt för dig som förälder, där kommer det kännas varmt och tryggt för ditt barn. Vid vilken tidpunkt är det bäst för barnet att byta förskola? Är det så fort som möjligt? Eller vid en speciell tidpunkt när kanske barnets ålder eller mognad är bäst lämpad? Alltså om det är så att barnet är förtvivlad och inte det är någon som knyter an till barnet så att barnet känner sig tryggt, då är det ingen bra miljö för barnet att vara på. Och då spelar det ingen roll om det vore bättre vid någon mognadsmässigt någon annan nivå, utan då behöver man ta barnet därifrån. För det är inget bra för dem att vara i en miljö där de känner sig otrygga. Hur länge ska man försöka råda bot på dåliga lämningar innan man ger upp och försöker hitta en annan lösning? Ofta så känner man ju det här instinktivt själv när man känner att det här funkar inte längre eller det känns inget bra. Och då behöver man ju först titta på sig själv. Har jag svårt? Har jag en separationsproblematik som försvårar för mitt barn att jag lämnar dem på förskolan? Eller handlar det om att mitt barn inte är trygg på förskolan? Och om barnet inte är trygg på förskolan så behöver man ju gå vidare och prata med personalen. Och lyssna inte dem så gå vidare till förskolechefen för att tala om att så här är det för mig och för mitt barn. Och att man behöver få hjälp. Och får man ingen resonans, då behöver man titta sig runt omkring och se om man kanske behöver byta förskola. Kan jobbiga lämningar påverka ett barn senare i livet? Ja, det kan det. Under vissa premisser. Och det är ju så här att om det blir många av de här dåliga lämningarna och ingen följer upp barnen och ser hur det blir för dem efteråt, då kan det bli svårigheter. Man säger ju det när man studerar det här med trauma, så säger man att ett trauma är när det är ett för barnen oöverkomlig händelse som de inte har resurser att handskas med. Om de är med om det så att det är överväldigande för dem och det inte är någon som följer upp efteråt och hjälper dem att processa och hantera det de har varit med om, då blir det trauma. Och det behöver ske många gånger. En sån här händelse ger inte trauma, men om det sker många såna här händelser och ingen följer upp efteråt, då kan det ge bestående men. Och hur kan man följa upp? Man följer upp genom att försöka vara så nära barnets upplevelse som möjligt. Så att om det är mycket små barn och de inte kan prata, så får man försöka vara lite uppfinningsrik. Man kan använda orden ändå och säga jag såg att du var ledsen eller blev det så här när jag gick. Och försöka göra det så enkelt som möjligt och ställa såna öppna frågor så att barnen har en möjlighet att
reflektera själv. Är det lite större barn så har de ju mer möjlighet om man frågar dem, alltså frågor som inte kan besvaras med ja eller nej, utan mer hur vart det för dig, hur kändes det då, hur hade du velat haft det, och hela tiden sådär, så barnet får leta lite i dem själva och kunna uttrycka vad det är som inte är bra. Ofta när man haft en dålig lämning på morgonen och det handlar om små barn, så kan det första vara när föräldern kommer att barnet bara slänger sig ner på golvet och skriker. Eller reagerar kraftigt på något sätt. Och då handlar det inte om att de är ledsna för att föräldern kommer, utan det är snarare så, nu kom min ventil och nu kommer hela min reaktion. Mm. Och om man känner att man kanske inte riktigt kommer vidare trots det här, varken inom familjen eller med hjälp av förskolans personal, när ska man känna att man kanske ska gå vidare och söka hjälp och prata med någon till exempel? Nej, om man känner att man inte får förståelse, om man inte blir respekterad i att det här är för svårt, då kan man söka sig vidare. Och inom många kommuner så finns det resursteam som kan hjälpa till när det är just problem som har med förskolan att göra. Och ibland kan man behöva söka sig utanför det. Och vad är ditt sista råd till alla föräldrar där ute som du faktiskt ibland knyter sig i magen för inför dagens lämning? Om det knyter sig i magen när man ska lämna sitt barn, så behöver man ta det på allvar. Både för sin egen del och för barnets del. Vad handlar om min problematik och vad behöver jag ta hand om själv? Och vad handlar om barnet och vad handlar om förskolan? Vad försiggår där? Är mitt barn trygg där eller inte? Och det är barnets upplevelse av sin trygghet som är det viktigaste. Och om barnet inte känner sig trygg, så är barnet inte trygg. För det är ju inte någonting som man kan bestämma sig för eller prestera fram, utan det är något som kommer när betingelserna är de rätta. Och får man inte dem, så behöver man kanske söka sig vidare. Men man kan ta en vända först och höra av sig till personalen och verkligen försöka få resonans. Men får man inte den, så får man söka sig vidare.